På fredag kväll ska Sverige försöka säkra sin semifinalplats. Och här i Studio Oddset EM har jag och Munken fått sällskap återigen av Elena Sadiku. Vi tar såklart full fokus på kvartsfinalen mellan Sverige och Belgien. Välkomna till Studio Oddset EM där det som sagt är dags för Sverige att spela kvartsfinal mot Belgien. Och det blev ju som jag ville i alla fall, Elena. Är du nöjd med Belgien? Det är klart jag är nöjd. Jag tror framför allt att Sverige kommer en tuffare match nu än att möta Italien. Det får vi se då. Varmt välkommen tillbaka. Tack så hemskt mycket. Kul att du är här igen. Och Munken, vad säger vi? Italien var ändå bra mot Belgien. Ja, det var de. Och sen har ju de svårt att försvara sig i straffområdet som vi var inne på. Så att det här blir en tuffare uppgift för Sverige. Men Belgien är ganska nöjda nu, tror jag. Och så har de slitit väldigt hårt för att ta sig hit. Så att det här löser Sverige. Överlag bara, av alla kvartsfinallag, Sverige lyckas kanske ändå pricka in det svagaste motståndet. Absolut, om man kollar till andra lagen så tycker man ju självklart att Sverige ska ta sig till semifinal. Men ändå bra väg liksom för Sverige. Jättebra. Och vi kommer ju tillbaka till hur man ska formera laget. Och så finns det lite covid att tänka på. Men jag tror att Belgien är en alldeles lagom utmaning i den helheten. Och så, men bara snabbt, om vi vänder på det. Hur tror du Belgien ser på det här? Ja, men lite på samma sätt. De har en chans, det tror jag att de tycker. Och de är ganska vana vid att anpassa sig efter motståndet och spela på det och har en sån förmåga. Men jag tror att nu det kommer att bli soppatorsk. Han spelar med samma spelare och så roterar han bara formation. Så att det kommer att vara tomt i tanken på Belgien, hoppas jag. Vi minns väl alla mardrömmen förra sommaren när Sverige var jättenöjda med Ukraina på här sidan. Men Ukraina var rätt nöjda med Sverige också, så gick det ju som det gick tyvärr i den åttondelsfinalen. Det blir England i en eventuell semifinal. Vi återkommer såklart till stormatchen som spelades under onsdagskvällen, England-Spanien. Men det är också tacksamt tycker jag att Sverige skulle då få England, eller? Istället för Frankrike kanske, eller tyskarna. Nej, jag tycker inte det. Nej, okej. Okay. Det tycker jag inte. Men det är också för att England är en hemmanation och det kommer bli jobbigt. Det ska det väl vara i en semi också. Ja, det börjar bli dags att det tajtar till sig. Ja, men lite så. Vi har ju såklart med oss lite röster från det svenska lägret i Chester. Och så här säger Johanna Rytting Kaneryd om Belgien i kvartsfinal. Att det är ett fysiskt starkt lag. Jag tycker att de har imponerat under det här mästerskapet och har gjort mål på många olika sätt. Och absolut ett lag som vi inte ska räkna bort på något sätt. Belgiens styrkor och svagheter? Deras styrkor skulle jag säga är deras fysiska, att de är starka och ett rent fysiskt starkt lag. Och just att de har gjort mål på både fasta situationer men också starka i boxen. Och sen deras svaghet är väl tempot skulle jag säga. Om vi får igång vårt sätt att spela och kan anfalla med mycket fart så tror jag att vi kan såra dem. Ja, nej, men det är väl klart att Sverige är favoriter på Svenska Spel. De ska vara favoriter också, men lite häpnadsväckande att de är nästan Tysklands stora favoriter. Ja, både och. Nu vet vi att det är lite tippa med hjärtat här också, tänker jag. Oddsen drivs en del av det, men det är klart att vi är favoriter. Det är inget snack om. Det är Tysklands nivå, skulle jag säga. Vad i Sverige är bättre än Belgien? Vad? Ja, alltså vad i laget? Jag tror det är väldigt mycket. Jag tror att vi är starka i varje lagdel och jag tror verkligen att vi är lite bättre i alla skeden av spelet. Så en bättre variant av samma lag liksom, ja. Med lite mer spets. Ja. Vi har haft lite olika varianter här under mästerskapet med Peter Gerhardssons elva och Munkens elva. Det här programmet så har vi lagt förra elvan från Portugalmatchen där det ändå blev en form av islossning får vi säga, Munken.
så som den såg ut nu. Vi gjorde så här för att det är en del saker att prata om och vi vill hellre ha det att utgå ifrån någonting. Det vi kan säga direkt är väl att Hanna Glas är bekräftat covid-positiv. Så med stor sannolikhet kommer inte Hanna Glas att spela matchen. Nej, det låter ju som att hon är out och då blir det lite att fundera på. Och samtidigt är väl första ersättaren Kullberg är också out. Hon är också bekräftat vilket out. Vilket ökar komplexiteten i att gissa. Och så finns det väl några osäkerhetsmoment till, tänker jag, förutom att är det någon mer som hinner bli smittad fram till matchstart? Om vi börjar med högerbackspositionen, Helena. Vem tror du ersätter Hanna Glas? Rubensson. Rakt av? Rakt av. Och att det ligger kvar i ett 4-3-3? Det beror ju också på om det är fler som är smittade. Ja. Det är den stora frågan, men jag skulle nog säga att 4-3-3 består. Och vem skulle vara väldigt dålig om det blir ytterligare smitta i svenska truppen? Det sämsta som kan hända tror jag är att Jonna Andersson också är sjuk. Mm. Allt annat är lite lättare att fixa. Hon har varit bra och hon är viktig på många sätt. Och det finns ont om rejäla ersättare. Och vad skulle man titta på ett 3-5-2 då tror du eller? Det finns nog en chans till ett formationsbyte, det skulle jag tro i sådana fall. Men allt det här blir ju kompromisser av något. För fick man välja, då skulle man ju köra samma gäng som faktiskt fick till det mot Portugal. Ja, det måste vi väl ändå utgå ifrån att vi tror att det är det man vill som Munken är inne på. Sen så är det väl lite också att det börjar sippra ut och när det börjar sippra ut på det sättet det gör runt Caroline Seger, då tror vi väl att hon är spelklar. Ja, är hon spelklar, då brukar hon ju spela. Sen om man är smart nu och tittar på oddsen och hur vi känner så är det läge att vara lite cool och vila henne till en Englandsmatch. Om hon spelar, vem petar hon? Ilestedt. Ner med Nathalie Björn. Ner med Nathalie Björn. Mm. Men också framförallt det du är inne på med Seger. Kommer nu Sverige till semifinal, då är det 2 dagars mindre. Ja. Vi återkommer till det också. Det är en väldigt bra poäng Lena har där att England, trots att de fick gnugga förlängning och inte har så mycket boll mot Spanien, så har de ändå 48 timmar mer i vila fram till en semifinal. Och muskelskada på en 37-årig Caroline Seger, det vore väl inte optimalt om hon spelar 90 mot Belgien? Nej, jag hade nog faktiskt väntat. Mm. Vi får se vad Gerhardsson gör. Munken har tagit fram några nycklar i alla fall. Det är som vanligt i det här programmet. Och vi börjar med beslutsamheten, Magnus. Magnus? Jo, du heter ju Magnus. Ja, det gör jag. och den beslutsamheten som jag är ute efter, det är det vi fick se mot Portugal. Den totala så här, hängivenheten. Hängivenheten till ett bra högt försvarsspel. Väldigt, väldigt noga med vad man gjorde och fart på grejerna. Så den beslutsamheten, den offensiva mindsetet behöver komma tillbaks imorgon. Det känns ju lite som att nu har axlarna sänkts. Man har uppnått någon form av nu är det allt att vinna grej. Lite grann. Jo, men vi har passerat den där gränsen för måste och nu känns det lite friare. Och så, jag tror att de också känner att de har en väldigt stor chans att slå Belgien. Det är inte bara vi som känner. Det brukar betyda något för ett lag. Och så får vi lite fart på grejerna som det såg ut mot Portugal. Så är inte jag bekymrad i alla fall. En av de sakerna som vi kanske var lite bekymrade över mot Portugal, där det som sagt i första halvlek är 4 stycken fasta situationer. Men den punkten kommer nu då i att komma till lite snabbare avslut, söka omställningslägen kanske. Ja, och framförallt det vi vet om Belgien, att de gärna anpassar sig till motståndaren, spelar väldigt, väldigt tajt i boxen, så kommer vi inte ha tid med 2 tillslag än. Så vi behöver öka takten och avsluta på 1, så snabbare avslut när vi väl får chanserna. Vi hade lägen ganska tidigt i matchen redan mot Portugal där det varit någon eller ett par touch för mycket. Så att det där lite rappare grejer i straffområdet så kommer det här att bli bra. Och sen det som blev en tunga på våg mot Portugal, det var ju fasta situationerna till slut då, och det är väl bara att haka på. Ja, scoutingen här nu då. Island hade 10 hörner, Italien 12 mot Belgien. Och det är klart att John Anderssons vänsterfot kommer att behövas. Så som vi var inne på, om hon skulle vara out så betyder det en del för våra fasta. Håller du med Elena? Är det något du vill lägga till eller trycka ja, extra på? Ja, absolut. Nej, men det, jag tror framförallt också om Belgien skulle välja då att spela ett kompakt försvarsspel, kanske 4-5-1, så kommer också tålamodet vara väldigt viktigt och rörelsen och aktiviteten bland att framförallt komma igenom med kantgenombrott. Då måste vi också ha spelare i box. Men jag tror att det är en liten blandning för att tålamodet och frustration
kan spegla matchbilden också. Och tittar vi då på den matchen som ligger som nummer två här i form, för Sveriges formtabell, så är det ju Schweiz drömmer vi inte mardrömmar om, för nu löste man ju den till slut om man vinner gruppen och bla bla bla. Men det är inte så man vill se ett svenskt lag ta sig an den här matchen, för det ligger väl i korten att det skulle kunna bli lite samma typ av matchbild. Ja, både ja och nej. Alltså jag tror verkligen att Belgien har övat fram tills den här matchen med att spela då nu senaste matchen där de ändå gör det bra mot Italien, där de också liksom får försvara mot ett bra italienskt anfallsspel. Mm. Så jag tror att det kommer vara svårare än vad vi tror. Ja, exakt. Och det är då frustrationen kan komma in i det svenska laget. Liksom. Men jag tror att med en brett målbild, återigen, det som hände mot Portugal och inte det de känner hände mot Schweiz, så går vi in med en annan vision när vi går in nu, och det kommer att hjälpa oss. Och sen absolut tålamod, men vi är bättre än Belgien. Och en av dem som då behöver kanske vara mer som hon var mot Portugal än som hon var mot Schweiz. Hon är ju väldigt mycket känslomässig spelare. Det är ju Kosovare Aslani. Den kosse vi fick se mot Portugal ser vi gärna igen. Ja, absolut. Och det har vi också pratat om, att någonstans får vi ett kompakt Belgien så kommer Kosse ha lite svårare att hitta de här bra positionerna som hon gjorde mot Portugal. Så det handlar mycket om att hon måste vara aktiv och hon måste ha mycket boll så att vi kan göra kombinationsspel som till exempel Kosse och Stina gjorde. Samtidigt så känns det som att mot Portugal hade hon bestämt sig. Jag ska påverka vårt eget öde här. Hennes första 10 minuterna är ju verkligen elektriska. Ja, och jag tror att hon lyfte lite av att få vara lagkapten också och tog ett större ansvar i den där grejen. Och sen tror jag efter två halvknackiga prestationer för laget och även för henne så var det liksom dags, nu får det vara bra. Mm. Och den där vågen kommer vi att rida vidare på. Men ökad aktivitet kommer definitivt att behövas från Kosse också. Mm. Ja, nej, det är väl bara att understryka det. Jag tror att Kosovare Aslani behöver spela sin bästa fotboll även när motståndet tuffar på sig om Sverige ska kunna marschera hela vägen till Wembley. För hon är svår att ersätta i truppen och hon behöver vara så bra som hon var mot Portugal. Och vi hoppas då att hon kan vara det mot Belgien i kvartsfinalen. Ett Belgien som efter viss dramatik, får vi ju ändå säga, i grupp D tar sig vidare som tvåa bakom Frankrike. Jag sa innan, jag var väldigt tydlig med att jag tror att Belgien är det bästa laget för Sverige att möta, och jag står fast för det, för jag tycker inte att det har imponerats jättemycket i gruppen. Nej, de är ju framförallt ett lag som verkligen spelar på defensiven och anpassningen till motståndaren, och så tar man det som blir över. Jag skulle säga att karaktärsdraget är där. Fullständig anpassning, 100% rollacceptans både för det jobb som behöver göras och för matchens karaktär. De är på plats defensivt men får väldigt, väldigt långt till mål oftast, och därför är det inte lika hotfullt och farligt som vi till exempel upplevde Portugals kontringsspel. Nej, och förbundskapten Yves Sernel, han har varit på posten i Belgien faktiskt rätt länge nu. Han har mönstrat någon form av 4-4-2 med diamant, men vi tror väl, Elena, att det mer kommer se ut som ett 4-5-1. Mot Sverige. Det är vad jag tror. Jag tror framförallt, som vi har varit inne på, att de kommer stänga de här centrala ytorna och försöka tvinga dem utanför. Och samtidigt när båda våra ytterbackar kanske eventuellt då blir borta, då kanske de kan vinna mycket på det. Samtidigt så är det så här, de gör mål på straff mot Island, där Island är det laget som faktiskt går för att vinna matchen. De gör mål enda gången de är på Frankrikes planhalva, då gör de mål mot Frankrike. Den hade kunnat sluta 10-0 i matchen. Och sen gör de mål från ingenstans mot Italien. Och sen skjuter Italien i ribban direkt efter, gör Italien mål där, då hade vi stått och pratat om, eller suttit och pratat om Italien istället. Är inte det en relevant bild om Belgien? Jo, absolut. Men jag tycker ändå att lite tur förtjänar man ibland. Och de jobbar stenhårt, och den där rollacceptansen ska man inte underskatta. Nej. De kommer att stå i vägen för Sverige om det behövs. De har bra duellspel, de är rimligt bra taktiska, men Sverige är ju ett bättre fotbollslag. Med bättre fotbollsspelare, ja, får vi väl säga. Men det är inte alltid allt. Nej, så är det. Och det kanske är det då som är hotet. Att vi ska luckra upp ett lägre stående försvar. Precis. Än att behöva möta Italien i rock'n'roll. Men Italiens spets tror jag hade varit jobbigare att möta faktiskt. Men snittet ligger ju på att vi får 10 hörnor. Exakt så. Och Jonas fot. En av stjärnorna i Belgien då, det är Yanis Keyman som spelar i Lyon. Har spelat med både Sembrant och Blackstenius i Montpellier, om jag inte missminner mig. Är det som sticker ut? Är det hon som är ett av hoten, eller är det hotet?
Ja, jag tycker framförallt att Cayman är absolut, för att hon är så pass viktig för Belgien. Sen så tycker jag också uttalet är... Dekagny. Ja, tack. Dekagny. Hon är stark alltså. Hon kan avsluta. Hon är väldigt bra, stor fysisk spelare som är bra vid fasta också. Så att, det finns hot. Ja, det gör det. Det här är ju, Cayman är ju ett av dem. Och hon kan ta fram bollen i kontring. Ganska stor arbetsyta. Lite fritt. Dyker upp lite där det passar. Men hon kommer att få lägga lite för mycket krut i defensiven, tror jag, för att vara ett riktigt hot framåt den här gången. Men absolut, det här är en bra spelare. Hon har spelat i landslaget sedan 2007 och gjort 130 landskamper snart. Så det finns erfarenhet här och kommer från bra klubblag, som vi var inne på. Mm. Ja, om vi går tillbaka då, det är drygt 1,30 på Sverige. Som sagt, alltså, lite mer skärpa på Italien. Då hade vi pratat om Italien. Är inte det summering av Belgien, eller? Jo, och sen, det är precis så enkelt. Och men man ska inte underskatta att de faktiskt har tagit sig hit med väldigt små resurser för offensiv fotboll. Och det är klart, stänger du igen så har du ju alltid chansen. Det har ju varit låga siffror. Absolut. På allt de har spelat. Så att, men jag tror, om jag läste rätt, fick de stryka av Norge med 4-0 här i höstas. Ja. Nej. Och sen så är det klart att man kan i ena vågskålen känna att de har allt att vinna och det här är deras livsmatch. Men de har ju redan, inte checkat ut, men oj vilken framgång det här redan är för Belgien. Så det är lite, jag tror de är nöjda, och så har de har lagt för mycket krut på det här till nu. Och vi hade en dag extra här på Belgien. Alltså, nej, det, alla stjärntecken talar för Sverige. Det var där stjärnorna liksom ändrades när vi jinxade bort det. Men det är så säkra känner vi väl ändå oss på det. Så här säger svenska spelarna själva om vad Sverige behöver göra mot Belgien för att ta den här semifinalplatsen. Ja, men det är nog just det, att vi ska få igång våran fart i både omställningsspelet och i anfallsspelet och kunna hota med mycket, mycket djupledslöp och kombinationsspel. Sen också att vi får igång vårt pressspel tidigt i matchen som vi fick mot Portugal. Då tror jag att vi kan vinna mycket boll. Nej, men det är väl det som vi är duktiga på. Vi är väldigt organiserade. Vi är duktiga i kontringar, snabba omställningar och starka defensivt. Så det är väl egentligen bara att vi ska steppa upp och göra allt det ännu lite bättre. Ja, det är ju bara ladda upp med matchtröjor och pizzabitar fredag kväll från Wigan när Sverige förhoppningsvis gör jobbet och tar den här semifinalplatsen. Vi ska titta på övriga kvartsfinaler då, där vi har den färdigspelade England slår Spanien efter förlängning. Jag höjde ju ett varningens finger för Spanien. Jag tänker inte skämmas för det, för att de var bra, Spanien. Nej, de var riktigt, riktigt bra. Tråkigt att de inte vann faktiskt, men England visar också att de är väldigt starka och det räcker inte bara med 1-0, utan England är favoriter. Det blev väl lite liksom, var jobbade väl, det blev väl 1-1 någonstans där och det kanske inte var offside på Whites mål och det kanske borde varit frispark på målet. Ja. Och till slut så är väl det där en hemmaplansfördel, då hinner man ju börja tänka. Men Spanien var taktiskt skickligare än England, skulle jag säga, första halvlek. England slet, spelade alldeles för mycket långbollar på sina spetsspelare och Spanien plockade ner duellspelet och hade stora ytor att spela fotboll i. Så England fick slita, men hon gjorde några tuffa byten och fick fart på gänget. Och när målet kom sen så kom ju energin och publiken tillbaks. Så då såg det väl ut lite mer som jag trodde från början. Och så vann England till slut. Så att Spanien var överraskande bra, skulle jag säga, och gjorde en riktigt fin prestation. Men till slut stod England där som vinnare i alla fall. Det är ju inte bara en spelare som Wiechmann kan byta in. Hon bytte väl 4 rakt av och så håller de samma klass, liksom, om inte bättre igår. Så att, imponerande av England och de blir väl rätt tuffa. Vi lär väl återkomma till det. Om Sverige nu löser den här semifinalplatsen, för då kommer det vara England i semin. Tyskarna! De tar emot Österrike ikväll. De ska möta Österrike ikväll torsdag. Jag är ju helt övertygad om att de bara kör, va. Vi kan väl konstatera att Tyskland nog kommer att spela semifinal. Absolut. Och det gör då förmodligen Sverige också. Och Tyskland får möta vinnaren Frankrike, Nederländerna. Det här är ju en riktig liten pärlamunken. Ja, det är det. Och jag tror att om vi lärde oss någonting av England, Spanien, så börjar det bli lite kryssvarning på den där sista faktiskt. Och en förlängning och lite mer bra fotboll på tv.
Det är ju Marie-Antoinette Katoto är ju bekräftat out från Frankrike. Det är ju ett stort tapp. Samtidigt så är det bekräftat från nederländskt håll att Lieke Martens lämnar med knä, tror jag också det var. Fotskada var det. Men Viviane Miedema är tillbaka, så att de kanske man väljer Miedema före Martens också. Så att. Ja, absolut. Vad tror vi då? Har Holland, har Nederländerna vuxit in i det här? Alltså jag tycker att det är många andra spelare som har tagit ansvar och gjort det väldigt bra. Sen så när hon kommer tillbaka nu så kommer det spetsa till ordentligt, för det ser man också mot Sverige vilken roll hon har i det laget. Hur svårt är det för Diak som är franska förbundskaptenen? Nu har de liksom spelat två gruppspelsmatcher som alltså knappt har betytt någonting. Det var dött mot Belgien efter 10 minuter. De luftar allting mot Island. Hur svårt är det att tända om? Nej, jag tror att det är ganska lätt att tända om. Det jag tror att de lider av det är att den stora stjärnan är borta. Och det borde påverka alla, och inte minst tränarens tankar om det här. Och det är klart att det speglar att känslorna hos spelarna också finns där. Så att det blir upp till bevis för många fler att vara bra. Jag tror också att, om jag ska säga något om Nederländerna, så är de lite där Sverige var efter Schweiz. Mm. Jag tycker att de trevar fortfarande. De har inte fått träff riktigt. De vet att de har kapacitet för mer. Så det samtidigt, de har gjort 8 mål på 3 matcher i gruppspelet. Det glömmer man. Jo, men det har inte sprakat heller, som vi kanske har varit vana att ha sett dem. Så jag tror att de har några utmaningar de också. Och med Miedema ut en stund här nu så har det också varit lite så här, vad gör vi istället? Hon är tillbaka, Martens ut. Jag tror att det totalt sett är bra för Nederländerna. Men det här, det kan nog bli ganska tajt faktiskt det här. Mm. Just med Katoto är det ju också, det påverkar nästan hela deras sätt att spela anfallsfotboll. Jag återkommer till den här matchen i mitt spel. Munken har hittat ett spel i Sverige-matchen. Ett rätt vettigt spel, om jag får säga det själv. Ja, jag är ganska säker på att Sverige vinner, det har ju varit. Och jag är lika säker på att Sverige inte släpper in något mål. Inte för att Belgien absolut inte skulle kunna få ihop till något. Men Sverige sätter sig på den här matchen och sen håller vi nollan. Till 2-26. Det tror jag är ett rätt vettigt spel. Det skulle också kunna stiga lite faktiskt närmare matchstart. Jag har då hittat ett spel i lördagens kvartsfinal mellan Frankrike och Nederländerna. Jag tror att Frankrike trampar gasen i botten som de har gjort faktiskt i matcherna som har levt för dem. Det kommer att bölja ordentligt och så får vi se då om Nederländerna kan stå emot. Men jag tror att det här kommer smälla direkt. Det blir över 1,5 mål i första halvlek till 2,30. Jag tror också att Frankrike är över 90 minuter. Jag tror inte att det kanske blir så jämnt. Det blir inte 5-0, men jag tror att Frankrike är ett nummer för stora för Nederländerna faktiskt. Och så blir det en riktigt fet semifinal, Tyskland-Frankrike i nästa vecka, tror jag. Vi ska också påminna om att det på Sveriges match mot Belgien på svenskaspel.se matchen är 100 000 extra pengar på just den matchen. Och matchen går ut på att tippa resultat. Och Munken, du landar då på 3-0. Då sitter ju båda dina spel. Ja, det blir perfekt. Det är jättetrevlig fredagkväll. Och jag slänger väl in ett 3-1 då. Tyvärr så kanske det skulle kunna strula på någonting. Fortfarande inte riktigt testa den där backlinjen. Det sa du ju själv här efter Portugal-matchen. Men Belgien kommer inte att göra. Belgien kommer inte att testa den. Nej, då slänger jag in 3-1 också. Och så är det även rullpott på bomben. Drygt 220 000 på fredagens kupong. Där Sverige-Belgien är en av matcherna. Så att missa inte det på svenskaspel.se. Stort tack Elena för idag. Och vi ses igen till finalprogrammet. Tack så mycket för att jag får vara med. Och det gör vi. Är Sverige i final? Nej, det är de inte. Nej. Jag tror inte i alla fall. Men semifinal? Nej, semifinal absolut. Men jag tror att England och Tyskland kommer stå i final. Mm. Då får vi prata om det i det programmet. Det får vi se. Stort tack Munken. Och vi ses igen. Vi ses på söndag. Då har vi med oss Therese Sjögran för att förhoppningsvis prata semifinalen mellan Sverige och England. Missa nu inte matchen i Wigan fredag kväll 21.00. När Sverige ska säkra den här semifinalplatsen. Och vi som har gjort studio-oddset EM idag, vi säger tack och hej.